Nu var det här med knuten då, hur man gör den. Jag tänkte jag skulle försöka visa här. Drar åt dem, lagom tårt först. Så. Sen gör man den här vanliga knuten i botten, precis som vanligt. Så. Och sen kommer det finurliga. Man börjar med en ögla så. Sen så drar man över genom hålet, precis som vanligt. Och sen när man är här, då snurrar man ett varv till genom hålet. Så man snurrar två varv istället för ett varv. Och sen drar man åt den här. Den här sitter stenhårt nu. Den får man inte upp i första taget. Och från de här nya skorna så finns det även en liten ficka som man kan stoppa in hela knuten i. Så, vi tar det en gång till på nästa sko också. Dra åt den vanliga knuten. Botten. Öglan. Över. In genom hålet. Och ett varv till genom hålet. Och dra åt. Så det blir som två såna här snurrar på den helt enkelt. Och dra åt den hårt. Den där sitter. Och sen när man ska ta upp den sen får man till att dra hårt i de här snörarna för att den ska lossna. Va? Den här går i stort sett aldrig upp. Och sen in med den i fickan. Så. Var det med knuten? Kan ta av skon, ska vi se. Det här är även skon som jag kommer springa med på Ultravasan. Det är en terrängsko. Fuji Trainer 3 heter den. Den är relativt mönstrad. Och den är hyfsat bra bett på det underlaget som krävs för Ultravasan helt enkelt. Den är ganska följsam och det finns ju Racer också. Den sulan är lite tunnare. Och det är kanske lite mer en ren terrängsko. Upplever jag det som i alla fall. För jag tycker den här är skönare på grusvägarna när det kommer lite större stenar som trycker upp i foten. Den här skyddar lite mer helt enkelt. Och det passar mig bra. Så den här skon blir det på lördag med tanken.